I över en månads tid så har det funnits ett vaktbolag här på plats. Och de är här för att se till så att vi sköter oss och att vi går hem när det är sagt. Vi känner det som ett straff. Vi känner oss övervakade. Det har hänt så mycket runt mamma, och istället för att jaga iväg oss på kvällen så kunde de i alla fall sagt stanna så länge det behövs. Men istället så blir vi bortjagade. Men tänk dig hur mycket det kostar vaktbolaget, vad det är nödvändigt. De skulle anställa istället mer personal att jobba här istället vaktbolag. Vi är inte alls farliga här. Och en del av vakterna är trevliga. Jättetrevliga, men en del är liksom hårda, kan man säga. Så är det, är tråkigt med sånt. Det är inte roligt att vara här när vaktbolaget rör sig för vår skola.